kämpar med att utföra dagens uppdrag och smygfilma varandra helt enkelt. Men med oss på tråden nu har vi ju fotografen och entreprenören Bingo Rimér. Tjena Bingo! Ja, du glömde bort en viktig sak. Karlshamns stolthet. Karlshamns stolthet? Okej, är det så pass? Självutnämnd. Jag har inte fått den officiella titeln, men jag går ju fortfarande och väntar på att det ska bli en sån här staty på mig. Ja, det är så. Vid torget där, vid Petterssons gatukök. Jaha, okej. Okej. Självutnämnd, härligt. Ja. Men hallå, hur hjälpsamma är invånarna i Karlshamn egentligen? Nej, men jag tror att utgångsläget är fantastiskt. Karlshamn är ju en jäkligt trevlig stad med massa... det är en sån här storleksordningen, en sån här stad där alla känner alla och där det finns en fin gemenskap och alla hjälps åt liksom. Så att det är helt perfekt. Ja, men vad härligt. Hur skulle du jämföra dem med liksom typ amerikanerna eller folket i USA? Ja, liksom? Karlshamnsborna jämfört med amerikanerna. Ja, jag skulle nog säga att Karlshamnsborna är mycket mer liksom soldat. Alltså de är mer äkta, genuint äkta. Okay. Liksom. Ja. USA, amerikaner kan ju tendera att bli lite ytliga. Ja, jag förstår. Mm. Men vad heter du? Vad är din relation till att segla så här blekingseka? Ja, men alltså min pappa har ju vunnit VM i blekingseka och jag var ju med i sjöscouterna i Karlshamn, så att, okay. Så att min farsa är ju liksom, har ju något år varit världsmästare i blekingeka. Det är ganska stort. Ja, det är ju riktigt imponerande. Ja, det är ju okej, för tjena. Ja, så du förstår ju nivån. Ja, jag fattar. Och jag var ju med i sjöscouterna. Sen så seglade man, hade ju kvällskapssegling på onsdag och seglade soling och hängde man ju ner hos Hans Samuel där på Vägga Marina när han syr upp segel och så att seglingen är ju jätteviktig för hela för Karlshamn överhuvudtaget liksom. Ja, den är det. Ja men tjena. Ja. Men vad heter det? Nu är ju systrarna Graf med den här veckan och jagar. Ja. Du har väl fotat dem någon gång där? Jag introducerade ju systrarna Graf för Karlshamn 1997 när vi var på turné och då var de hemma på middag hos min pappa där i Karlshamn och hälsade på gården. Okej. Okay. Ja, det var jäkligt. Ja, så var vi på Harris eller hos Hans Stefan där som han hade ju Harris. Jag tror han var väl hade ju på Karlshamns hotell och sen även om han var involverad i nöjesbåten en gång i tiden men ja, då var jag hade ju en stor fotoutställning i Karlshamn då. En fotoutställning? Ja, med massa blondiner. Det var med systrarna Graf och Carolina Gynning och Victoria Silstedt. Så det var en liten snackis kan man säga. Ja, men härligt. Mm. Gamla gardet. Men har du fotat Samir också? Jag har fotat Samir. Jag har ju fotat systrarna Graf. Min kollega Victoria har fotat Simon också. Vi ska ha med honom med en av mina tidningar. Så, va? Så att han är ju snyggare än någonsin. Ja, men verkligen. Han ser riktigt fräsch ut faktiskt. Han ser fräsch ut. Ja, riktigt fräsch ut. Ja. Men vad tycker du kunna tänka dig att fota springarna, deltagarna här då? Ja, men alltså jag älskar att fota människor. Så att för mig är det sådär. Jag tycker det är roligt. Alltså, ena dagen så fotar man kronprinsessan Victoria och andra dagen Victoria Silstedt. Och ena dagen så fotar man en statsminister och andra dagen fotar man någon så här kille i Hells Angels. Så det är roligt med de här kontrasterna. Ja, jag förstår det. Och omnöje. Alltså man liksom, förstår du? Så att jag tycker det är det jag älskar med yrket liksom. Ja. Ja, men det låter ju som en härlig blandning. Mm. Men hur tror du de är som jagar? Samir och Simon, de har ju faktiskt en tendens att... Ja, de har ju rikit ihop flera gånger under dagen. Alltså, jag tror tyvärr att Samir och Simon är chanslösa mot systrarna Graf. Du får tänka liksom att Maggan har ju varit ute i varenda håla och delat ut lotter i Postkodmiljonären. Liksom, så att hon är ju liksom... Hon kan ju postkoderna utan till och är van att röra sig i sådana miljöer. Och sen så är hon ju... sen kan man ju inte underskatta Samir. Han har ju alla små tjejerna liksom som sitter... Exakt. Sådär, va? Men så det kan bli jämnt. Jag tror nog att systrarna Graf kommer ta hem där. Ja, men än så länge ser det väl ut som det. Men vi får se. Men har du något annat tips till dem? Eller är det någonting de borde uppleva när de är där i Karlshamn? Nej, men alltså jag tycker att man ska hänga på torget liksom på helgerna. Och sen kan man åka ut i Kollevik och kolla lite om det är någon kampare som har övervintrat. Eller så ska man ju bara ut i Karlshamns skärgård. Det är ju
ju jättefint att åka ut till Tärnö kanske, eller åka till man kan ju åka till rökeriet. Okay. I Vega hamnen där. Ja. Och äta liksom handskalade, alltså räkor och lax och du vet, ja, det är ett rökeri som har restaurangverksamheten kopplad precis, så att du vet, fisken kan inte bli mer, den ligger liksom och sprattlar på tallriken. Räkorna ligger och liksom de är så nykokta så att det kan inte bli bättre. Nej, men det låter ju magiskt. Jag hoppas de hör det här nu så att de kan ta sig. Alltså jag ser på mitt batteri här nu jag vill bara förvarna. Men självklart, det var allt vi hade, så du ska få återgå till ditt där. Ja, lycka till med allting nu. Ja, men du, tack så mycket för att vi fick snacka med dig. Du får en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Tjena.